morgon. God morgon, hör fåglar sjunga glatt. God morgon, Nika. Vad fräsch du såg ut i skägget idag. Jag har skäggat mig. Men vad är det här? Vi är i Sälen, vi ska strax åka hem. Vi ska åka hem imorgon. Men idag är det lördag och vi ska åka ut och åka skidor. Vi har varit 11 personer här typ hela veckan, men vi är bara 4 stycken kvar. Så vi ska åka skidor, ska vi åka skoter? Ja, men jag är lite sugen på det. Kanske skoter, men skidor i alla fall. Och sen får vi se vad dagen har att erbjuda. Jag åker bräda då. Innan vi drar ut så ska jag bara berätta att det är ju nytt år, hörni. Och nytt år innebär för många nyårslöften. Och många nyårslöften är: jag ska börja träna. Good for you, ha kul. Jag har ett samarbete ihop med protein.se. Jag har haft det förut på min Instagram, men aldrig på YouTube. Protein.se har så himla mycket bra produkter. De har allt som har med typ träning att göra eller hälsa. Alltså de har så himla mycket bra grejer. De har allt från muskelbyggande proteinpulver, fettförbrännande proteinpulver, de har måltidsersättningar, de har aminosyror, de har PVO, de har olika vitaminer som jag äter, typ multivitamin och magnesium och kollagen. Alltså de har allt. Det jag gillar mest med protein.se är deras smaker. Jag kan tycka att ett proteinpulver eller en PVO kan smaka väldigt proteinpulverigt. Alltså det har en speciell smak. Inte protein.se. Deras smaker är så fucking goda. Det smakar som goda drinkar typ. Ja, jättegoda. De har till exempel den här BCAA med smak av Sex on the Beach. Alltså drinken. Hur nice? Hur gott som helst. Hur gott som helst. Mitt favorit proteinpulver har smaken päron split. Alltså vem vill inte ha efter gymmet till exempel, ska dricka lite proteinpulver, smak av päronsplitt. Alltså, ja tack. Och den smakar verkligen päronsplitt. Jag brukar blanda den med vatten, men om man vill ha den lite godare ändå, så tipsar jag att blanda den med mjölk. Det här är min favorit. När man inte hinner slänga i sig en bit mat, så tar man en slim måltidsersättning. Det här är väl typ den populäraste produkten jag någonsin har varit med. Och jag tycker den är helt underbar. Perfekt, om man vill dumpa några kilo, som jag vill ibland. Det finns jättemycket mer på hemsidan. Här har jag till exempel ett proteinpulver med smak banan och jordgubb. Hur jävla gott, gud vad jag svär. Hur gott menar jag. Ni som ska börja träna, eller kanske redan tränar, men ni vill ha lite nya proteinpulver eller PVO eller BCAA eller vitaminer, whatever, så är protein.se länkat i beskrivningen. Och med koden Johanna25. Johanna från framtiden här. Jag har pratat med protein.se under dagen, så att vi har höjt rabattkoden till Johanna30 istället. Så ni får 30% rabatt istället för 25. Så Johanna30 är det som gäller. Nu fortsätter vloggen och så ses vi i det här stadiet om en liten stund. Det är ett kap, hörni. Nu ska vi åka ut i backen och försöka att inte slå ihjäl oss. Gussen är redo. Halta. Det blåste lite, Rani. Det blåser helt sjukt hur mycket. Ja, det är skönt för mig som åker bräda, för då skjuter det på i ryggen. Då behöver man inte skjuta sig fram så jävla ofta när det blir fack. Kallaste jävla dagen ever, alltså jag håller på att avlida. Första åket och som en isbit. Mariana. Glidarn. Glidarn. Största glidarn. Ska vi åka upp igen eller jag skiter ihjäl? Du pratar om att åka upp halva så får vi åka upp andra hållet. Ska jag värma mig så länge? Nej! Jag är
hänger också gärna med. Du hänger med här, nej. Ska vi då? Ja, då kör vi ett varv då. Vi kör ett varv. Vi höll på att frysa ihjäl. Alltså jag kunde knappt andas för att min näsa bara stack. Så vi gick in på värdshuset och ska äta kyckling och dricka Pepsi. Lisa och Gustav åkte några åk till tror jag. Men alltså nej, jag frös så mycket. Det är så kallt, eller det blåser så himla mycket. Vad länge ni åkte? Nej, men det var så jävla isigt alltså. Nom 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 nom. Man går jävla på åkten. Nom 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 nom. Nej. Jag vill doppa den. Nej. Kolla Alex. Hon fick mycket mer sån än vad du fick. Du, jag går inte på den där lätta. Varför doppa i din? Jag sneglar på Johannas kyckling och funderar vad jag ska göra med den. Får jag smaka lite kyckling? Ja. Varsågod. Tack älskling. Två åk för dig då? Två och ett halvt för mig. Vilka jävla stjärnor vi är. Ha? Två och ett halvt för mig. Två och ett halvt? Ja. Vadå, vart är det halva då? Det säger jag inte. Va? Jag säger inte vart det är. Men va? Nej, här är min. Här är min. Här är min. Det har varit lite mycket till långåk idag, Andy. Det fick bli två och en halv korta åk. Och nu ska vi åka och lämna tillbaka grejerna. Och så ska vi hitta på något jävligt roligt. Alltså inte för att vara sån, men den här veckan Lisa, har du ju inte varit så bra skidåkning. Nej, inte. Nej. Ingen höjdare. Nej, för oss som är riktigt professionella åkare. Entusiaster. Så har det här varit ganska tufft måste jag säga faktiskt. Inte så tufft. Och två åk om dagen. Ja. Det har varit riktigt dåligt. Blåsigt. Isigt. Inte skönt. Nej, jag gillar inte det riktigt. Jag gillar det när det är riktigt... mustigt höll jag på att säga. Men man gillar ju när det är mycket, när det är mjukt. Ja. Så man kan ramla liksom. Men nu fick liksom. Vi ju isbitar. Ja, nu har jag ju både brutit en arm, två ryggar och nacken. Två ryggar? Har du brutit två ryggar? Två ryggar. Vi ska chilla lite, städa i ordning lite som att vi lämnar imorgon. Sen så ikväll ska vi ut på galej tänkte jag säga. Nej, det ska vi inte. Vi ska äta på någon restaurang ikväll. För vi har inte gjort det som vi kom hit. Så det blir bara mysdag här i Sälen. Vi har världens mysigaste stuga också för övrigt. Som är hur fin som helst. Jag tror att Lisa och Johanna somnar. Så jag tänker att nu ska vi göra en liten rolig grej. Jag får alltid hem när jag sover när ni kommer upp. Alla gånger vi har varit i Dubai och så vidare. Och Johanna häller någonting på mig. Jag får, nu är det min tur. Fast på Lisa. En yogaposition. De kallas 20 sekunder träning, 10 sekunder vila med anabol. Fan vilken fiktor det är just då. Sluta! 20 sekunder. Älskling, sover du? Men jag är världens bästa kille så jag utsatte inte dig. Nej, Lisisen, förlåt. Jag var tvungen. Jag var verkligen helt tvungen. Jag tycker inte jag med mig då. Jo. På restaurang själva. Kolla. Nu har de ställt upp sig som någon ställning för att de ska slå mig. Men frågan är, vad kommer de att göra? Nej! Ser du inte att de gör så på Mr. Leverholm när det är på snacken? Nej! Jag var alltid vänlig! Skål! Helvete, alla hatar Lisa-dagen idag. Här försöker man vara snäll. Här var du gullig gurkan. Jag är gulliga killen Lisa. Vänta, jag ska också ha en när vi skålar. Kolla. Vi är gulliga. Kolla. Vi är gulliga.
Det där får ni reda upp sen. Vi ser en splittring i alliansen. Jag tror att det viktiga här det är ju att man är för det här på alla plan. Även på biblioteket till exempel. Så att de ska ja, du ser skillnad på min och din så jag har. Nej, men det smakar lite på här. Nej, men vad är det nu? Jag har inte haft något i. Jag lovar. Det är det första jag hällde. Jag hällde ditt glas först. Ska jag få ta ditt glas? Nej, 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 Lisa! Vad är det i det? Nej, men det är fan fireball i. Är det det? Ja. Gustav! Den är den stora kylen i dörren. Ja, men du sa att du ville att det skulle islas till lite så jag tillsatte lite starkare dryck. Ikväll, så det är därför jag står och sminkar om mig. Så jag ska ut och käka. Men innan det ska jag spela in en video där jag sjunger det bästa jag kan. Och den kommer ut på torsdag eller på söndag. Någon gång där. Vi kommer ju lägga ut videos tisdag, torsdag, söndag. Men den kommer ut torsdag eller söndag. Så ska ni få höra mig sjunga på riktigt. Gud vad tråkigt det är att vlogga på vintern ändå. För det blir så himla dåligt ljus överallt. Jag tycker det ser så B ut typ, med ljuset. Det är skittråkigt när det är mörkt. Det är skittråkigt när det är mörkt. Och så blir det så här dåliga lampljus hela tiden. Men vi kan inte göra något. Alltså, solen men det går är ner. Ju samma för alla. Solen går ner här vid tre typ. Alltså kvart i tre. Så det går liksom inte att göra något annat. Nu ska vi i alla fall till O'Larry's och ta någon drink. Och sen så ska vi till en annan restaurang och äta mat som ett litet avslut för den här trippen. Jag har inte vunnit. Vad förlorar du med? 21. Vi vann till och med 22-1, men det gick inte skriva in för vi liksom toppa. 22-1. Det blåser så himla mycket ute, men jag ska inte lura er att vi har gått dit. Vi har åkt taxi. Men det är kallt. Skål för den här veckan. Skål. Skål och tack. Tack för alla filer, bakfiller, roliga moments, arga moments. Tack för allt. De här tre sitter och spelar Uno. Jag och hon där, Alexandra, ska kolla på skräckfilm. Maten var svingod, men jag är så mätt nu så att jag håller på att smälla av. Vi ska åka hem imorgon. Så vi tänkte gå och lägga oss nu i skaplig tid. Klockan är väl typ 12:30. Men vi tänkte gå och lägga oss, kolla på skräckfilm och sen gå upp. För att vi ska städa i ordning stugan lite och plocka ihop våra grejer och så. Glöm inte att ni har 30% rabatt på hela protein.se's hemsida med koden Johanna30. 30% med koden Johanna30. Länken finns här nere i beskrivningen. Så det är bara att kika. Tack för att ni tittade på den. Tack för att ni tittade på den här vloggen. Vi ses på tisdag. Och då är det nyår, hörni. Jag vet att den här vloggen är inspelad efter nyår, men på tisdag kommer ni få se nyår. Och när Gustav åker skidor för första gången. Det gick inte skitbra. Puss och kram! Hej då! Hej då! Ha det! Hej!